kommer ju den mest intressanta frågan om midsommarafton i Frankrike. Vad äter man på midsommarafton här? Ja. Hör och häpna. Korv. Precis som alla andra dagar i veckan. Det är grejen det. Möjligen med lite vispgrädde. Här sitter den och skuttar. Vi kom precis på ett skämt här. Jobba på. Hon är hopplös. Hopplös fullständigt. Men det är midsommarafton. Det går bra ändå. Vi fick ett litet problem här. Li som gick och skakade lite grädde för att hon stoppa i mer sen. Men sen så skakade vi på. Och så här gick det med grädden. Som vi slår till jordgubbar. Det var inte den vackraste vispgrädden vi har sett. Men nu har vi i alla fall smör till baguetterna. Tjejerna sprang iväg på en liten nödutryckning till affärerna borta. Får vi se om de har vispgrädde. Jag är inte helt övertygad, men har vi lite tur så. Annars fulla smöra jordgubbar. Det går nog bra där med. Så. Hej, vill du ha den sorten? Vill du det? Ska vi prova? Det är midsommarpellet. Oj. Kanske blir hopplöst att gå tillbaka till den svenska maten sen. Det vibrerar i svansen. Men det är gott. Vad var det för något i den? Dind. Choklad eller? Eller den var väldigt populärt. Morot och äpple. Var det gott, James? Och fiskleverolja. Ja, det var fiskleverolja. Där satt man. Det var det. Du är så glad ut på bilden här. Jag vill se. Jag vill se. Skål på er. Och glad midsommar. Där satt han. Helt naturligt. Midsommarleende. Är det ren? Ja, jag fick en stor sked. Det är nötter också. Nötter? Ja. Det är nötter. Det är nöt. Ja. Hallå! Hur mycket har du druckit, älskling? Det var inte jag som sa hallå. Men nu var det. Men nu var det. Jordgubbarna är det viktiga. Nej, det är det inte. Mamma! Chokladen är det viktigaste. Ja, det var några jordgubbar, men det är inte roligt. Du behöver inte offra dig, älskling. Vi klarar nog det, jag och Elise. Det är sociala trycket. Säger inga jordgubbar. Jobbigt. Det var ganska bra, men det var inga fiskgubbar. Fiskgubbar. Jag bara provar lite på det kula innan han försvinner. Jag är så nyfiken på den här kastellankulan. Ta en liten bit. Jösses vad den var hård. Jag Det är vet. ju ren choklad. Ja. Herregud, vilken grej. Han skulle vara på bröllopsfesten. Det är så många som klarar av att äta en sån kul. Nej, det blir några stycken så klarar flera. Precis, den där kramanen slog rätt upp i huvudet. Jag hör det. Du är riktigt pratglad. Du är inte så väldigt introvert längre, heter det. Nej, nu väldigt säger du då. Det är väldigt. Jag måste få säga då. Du får inte få svära. Nu så. Jag vet inte vad jag får säga. Nu så. Det är svårt att inte få säga. Det värsta är att när du har lyckats att trycka i den där jättechokladkanonkula, då kommer du ha en hel chokladkaka kvar. Och så gör du åt den. Ja, ska jag äta imorgon. Ja, den är kvar då. Det måste det vara. Så du vaknar den i natt då? Kråkan vet jag inte om jag var så imponerad av. Den var ganska torr. Ja, det var inte så krämigt. Det var bra smak. Eller smakar den här. Den där var, du borde smaka den här frusen innan borta. Den var ganska fascinerande. Men ta ett med de tänderna så lite fast hårt. Du får inte ta hela kulan. Och lite krispig. Det var inget fel på den. Utom att den var lite för stor. Nej då, den hade kunnat vara större, men du kan köpa flera.
På väg in till Arkeles. Här kan man ta med hästarna på semestern också. Man rider ner på stranden och ut i träskmarken. Det blir lite en promenad här. Kanske inte syns, men det är väldigt, väldigt kvalmigt. Nu kommer det mot havet och kanske släpper lite. Ja. Stranden inne i Arkeles. Den är onekligen hur lång som helst. Den går, ja, jag vet inte hur lång. Den går långt bort vid campingen i alla fall. Nu har vi gjort Arkeles. Jag har varit inne och kikat lite och tagit en lunch och nu ska vi försöka komma tillbaka till campingen. Det är bara ett par kilometer hem så får vi gå och bada. Precis när vi sa att vi hade ett par kilometer att gå, då kom det ett litet mikrotåg här. Så nu sitter vi faktiskt på tåget. Ut och tågluffar. Hur går det, Lise? Ja. Hej, vad det går. Det ligger havet. Ja, detta var ju oförskämt skönt. Vilken tur, va? Jag vet inte riktigt vart vi är på väg. Men... ja, där bakom ligger bergerna. Det börjar dimman lätta. Ja, jag skulle ljuga om jag sa att det var så fint här, men... det är... ja, det kanske inte är så mycket vi. Det var det ju. De hade ju världens minsta pannkakor. Plättar. Ja, plättar, men inte betalt för pannkakor. Riktigt vart han är på väg, men tyckte det var dyrt i början med det tåget, men det börjar bli mer och mer prisvärt. Nu har vi kommit till ett köpcenter. Jag visste inte ens om att det fanns här. Ja. 10 minuter senare fortsätter vi mot nya äventyr. Detta är spännande. Vad säger du, Lise? Vi skulle gått av på första stoppet. Ja, vi kanske inte ens skulle ha åkt med. Vi skulle ha lovat till. Nej, för det var bara ett stopp. Ja. Nu åker vi runt kanske ett par mil istället för att gå 500 meter. Så kan det gå. Det är roligt. Det är synd att säga att vi lyckas med detta med att inte köra fel den här semestern. Det gjorde vi det igen. Det är fantastiskt. Det är de som kör fel. Det är vi. Det är vi som åker med. Vad sa du, vi betalar biljetter för nästa vecka? Nej, vi har inte gjort det. Nej, det var ju skönt. Ja, herregud. Var det stopp igen? Herregud. Detta var en långdragen historia. Ska vi ta och tågluffa nästa år? Nej, det var ju riktigt. Ja då. Någon som har bråttom att kliva av. Nu var vi framme. Oj, oj, oj. Här åker tåget vidare på sin färd. Till nästa stopp där vi hoppar på. Men det är ingen som kommer ihåg bara det som är roligt. Måste ha lite ombyte. Nu blir det Cirkus Vattenjumpa. Det liknar inget annat vi har varit på. Detta är verkligen en charterresa modell TV.
Där står raketen. Färdig för en tur. Så är vi på väg ut på en liten tur upp i bergen. Ser ni rätt fram så är det små knölar. Det är liksom änden på Pyrenéerna och det där. Går ner mot Medelhavet. Det är rester av. Jag ser om vi kan komma upp till någon av dem idag. Det är lite varmt men jag tror att det blåser ganska bra uppe så att det inte blir så farligt ändå. Vi får se. Jag är inte helt säkert att jag är på rätt väg idag eller? Ja du, det såg inte så bra ut. Det var något turistjipp på stor marknad vilket förvisso är roligt men inte att cykla omkring i. Nej, vi tar en annan väg. Det blir det bättre. Vi prövar den andra. Upp bland inodlingarna. Uppåt går det. Jag cyklade den här vägen när jag var dålig då när jag cyklade på den 2. Jag vet jag då försökte hänga på en äldre dam på en 3-växlad. Inte typ Monark eller något. Och det gick inte. Så körde ifrån mig. Jag tänkte då att jäklar här nere det får till gamla tanter. Men ja, förklaringen kommer sin här. Det är lite spännande att se då hur det kommer att kännas där uppe. Tour de Madeloc. Det är toppen där. Jag stod mellan vattengympa eller bergscykling idag. Just nu känns vattengympa väldigt lockande. Här kommer de här tuffet. Hej! Det är nästan ännu bättre utsikt. Här vi satt åka för den här stupet. Oj! Där får jag räcka. Oj! Ja. Oj. Ja, ni ser ju. Det är havet så långt ögat ser. Och stränder och vinodlingar och börjar och ja. Blir inte förvånad om vi flyttar hit. Jag hittade ett hus här nere som jag tycker om. Så jag kan få en bild på det. Det ligger rakt fram där längst ner mot havet. En stor vit stuga. Den är helt sagolik och den äger hela kullen. Inte går alltihopa. Hejå. Oj. Det är väl ingen av framhjulsbånkar. Oj, det är stup. Oj. Det är väldigt fint, men inte bara fint. Jävla guppig asfalt. Oj. Jag går på styret i ansiktet. Det är inte vägen för bred. Det är typ cykelbana. Det är inte så kul faktiskt. Inget kul alls. Oj, här kom den pila jävel. Oj, det gick. Mitt på julafton. Kolde mollo. Och du. Undrar vilken vägen ska åka. Kliar sig över tanta, det kan jag förstå. Ja, det är också inte. 3,5 ton, vi kör på den. Varsågod. Oj, vad det blåser. Jösses. Jag vet inte fasen hur detta går. Se hur det ser ut här nere.
blåser. Ja. Och så kommer det en till. Just det. En tysk. 2 tysk. Vi ser vad 3an är för något då. 3an var lite vånare. Det var en fransös. Och bakom den kröken finns det några krökar till. Jag har glömt bananen hemma. Nu jag skulle få äta banan. Jäkla skit också. Eller har jag tur finns de kvar när jag kommer hem. Nu är det ju nerför. Hålla tummarna för att det inte blåser så färd på den här sidan. Hur det går. Det är fortfarande ruggig jag stup på. Fara ut för. Hej! Jävla nice. Ja, den är god på den låter. Ja, det. Det är ju inte som i Paris. Detta är mycket jämnare. Det där var lite för mycket av allt på den här resan. Förutom bananer då. Det var alldeles för lite. Äntligen tillbaka. Ja du, vad ska jag säga om den turen? Det var för mycket av det mesta. Jag har aldrig någonsin behövt vända på en tur vad jag vet. Men denna vinden, det var något alldeles småkalust. Jag kollade sen på meteorologen hur mycket det blåste egentligen. Men jag vill säga som så här att imorgon blir det vattengympa. Det är ingen banan på toppen men han låg kvar där hemma och väntade. Och då fick han sällskap av lite vaniljsås och nötkräm och pannkaka också. Så vi gick nog plus på totalen. Vad säger du Elise? Det var roligt. Elise som tog ost på sin pannkaka. Är huvudet dumt? Får inte kroppen någon choklad och vaniljsås?
Om man ingen stor vävstol med sig så kan man ha en liten. Hur är det med campinglivet, frun? Det är skönt. Det är skönt. Det är nästan som hemma. Nästan som hemma. Ja, där är vävstolen större. Nere för att ta ett kvällstopp. Det är sista kvällen på detta stället. Det är väldigt varmt och lugnt och skönt här nere. En sån liten tropisk kväll. Ja, då är det mysigt ifrån. Sen imorgon då så vi åka bort längst ut på den udden där borta. Där ska det ligga en camping längst ut som vi har fixat plats på. Det var hyfsat att dyka där borta tror jag, för det är mycket mer skytter och stenformationer i vattnet. Det här blir spännande.